Sven Kassler. Ja, det var Sven Kassler. Ja, äckel borta. Jag springer in där östra, James. Jag förstår inte varför de har låst källa. Det är ju... Nu ska vi se här. Nej, men vad fan! Jag är fortfarande fast i det. Va? Jävligt ful ut när man skjuter på dig. Men det ser du också ut när jag svetsar dig. Ah! Men! Ja, men vad fan!